Lektion 1. Lunchlogistik. Hej Anna, jag börjar bli lite hungrig. Vad sägs om att vi tar lite lunch? Låter bra för mig. Vad hade du i åtanke? Tja, jag tänkte att vi kunde få några smörgåsar och soppor på burk. Det skulle träffa prik. Smörgåsar och soppor. En klassisk lunchkombo. Och vi får inte glömma snacket också. Absolut. Vi måste hämta några marker och H&M. Vad skulle annars vara ett bra par? Vad sägs om några kringlor eller kanske någon trailmix? Det skulle ge oss en bra variation. Bra idé. Trailmix skulle vara perfekt för lite saltsöt aktion. Och det är också ett bra hälsosamt alternativ. Exakt. Vi kan balansera ut innerligheten i smörgåsarna och sopporna med några lättare, knapriga snacks. Låter som en plan. Ska vi gå till mataffären nu? Jag börjar få de där hungerkänslorna. Låt oss göra det. Ju tidigare vi kommer dit, desto snabbare kan vi gräva i vårt läckra lunchpålägg. Perfekt. Jag tänker kalkon och cheddar på fullkornsärtor till min smörgås. Hur är det med dig? Det låter gott. Jag är på humör för en klassisk tonfisksallad på en croissant. Kan inte gå fel med det. Åha, tonfisksallad, utmärkt val. Vi måste se till att ha några servetter också. Vill inte ha några stökiga missöden. Bra samtal. Och kanske lite vatten på flaska eller juice för att skölja ner det hela. Måste hålla sig hydrerad, vet du. Absolut. Okej, låt oss köra igång innan våra magar börjar iscensätta en revolt. Haha, visa vägen, John. Jag är precis bakom dig, redo att tanka upp resten av dagen. Excellent. Detta kommer att bli en utsökt och tillfredsställande lunch, helt klart. Lektion 2. Mångkulturell migration. Hej Anna, visste du att Australien har blivit en ganska smältdel av kulturer under de senaste decennierna? Verkligen. Det hade jag inte insett. Vilken sorts kulturell mångfald pratar vi om? Många människor har migrerat till Australien från olika länder i Europa under de senaste decennierna. Intressant. Jag antar att det är vettigt med tanke på Australiens rykte som en önskvärd plats att bo och arbeta på. Exakt. Landet har sett en tillströmning av invandrare från hela Europa, Spanien, Italien, Grekland, you name it. Det är ganska fascinerande. Jag kan föreställa mig att det verkligen har format Australiens kulturlandskap på några unika sätt. Absolut. Du kommer att hitta influenser från de europeiska traditioner som vävts in i den australiensiska livsstilen nu. Det måste skapa ett riktigt levande och dynamiskt samhälle. Jag skulle älska att uppleva den blandningen av kulturer på egen hand en dag. Du borde definitivt besöka. Maten, musiken, arkitekturen, allt är en underbar smältdegel. Det låter fantastiskt. Jag kan bara föreställa mig de livliga gatorna med människor från alla olika bakgrunder som möts. Det är verkligen anmärkningsvärt. Australien har verkligen anammat sin roll som ett mångkulturellt nav de senaste åren. Det är så fantastiskt att höra.
Att främja denna känsla av mångfald och inkludering är så viktigt för alla moderna samhällen. Jag håller med. Och det är inte bara europeer heller. Australien har tagit emot invandrare från hela världen. Wow, jag hade ingen aning. Det är som ett mini-United Nations down under. Det måste ge ett fascinerande kulturutbyte. Definitivt. Det har verkligen vidgat perspektiven och erfarenheterna för det australiensiska folket som helhet. Jag kan bara föreställa mig. Det är inspirerande att se ett land så öppet och välkomnande för människor med alla olika bakgrunder. Absolut. Australien är ett bra exempel när det gäller att fira mångfald och inkludering. Nåväl, nu har du fått mig sugen på att boka en resa till Australien. Jag vill fördjupa mig i den där levande mångkulturella atmosfären. Jag klandrar det inte. Det är en upplevelse jag är säker på att du absolut skulle älska. Låt mig veta om du behöver några resetips eller rekommendationer. Kommer att göra det, John. Det här samtalet har definitivt väckt mitt intresse för att utforska Australiens kulturella smältdegel. Låter som en otrolig resa. Jag tror att du verkligen kommer att njuta av det, Anna. Det är en ögonöppnande och berikande upplevelse, det är säkert. Lektion 3. Resiliens efter tragedi. Anna, jag måste prata med dig om något som har tyngt mig tungt. Naturligtvis, John. Vad är det? Du kan prata med mig om vad som helst. Jag besökte nyligen några av offren som hade överlevt en fruktansvärd tragedi. Skadorna de ådrog sig var bara hjärtskärande. Åh nej, det låter helt hemskt. Vad hände, om du inte har något emot att jag frågar? Det var en fruktansvärd händelse, ett våldsdåd som gjorde att så många oskyldiga människor sårades och traumatiserades. Vad förödande. Jag kan inte ens föreställa mig vilken fysisk och känslomässig belastning det måste ha tagit på offren. Att se dem höra deras berättelser, det satte verkligen saker i perspektiv. Men trots deras lidande var deras motståndskraft verkligen inspirerande. Det är anmärkningsvärt. Även inför en sådan tragedi kunde de finna styrkan att fortsätta. Exakt det. Sättet som de har plockat upp bitarna och arbetar för att återuppbygga sina liv är verkligen ödmjukande. Det kräver otroligt mycket mod och beslutsamhet. Jag är förundrad över deras förmåga att hålla ut. Liksom jag är. Det är ett bevis på den mänskliga andan och kraften i samhällets stöd. Absolut. Att ha det nätverket av omsorg och medkänsla måste göra hela skillnaden i deras tillfrisknande. Det gör det verkligen. Det var otroligt gripande att se deras framsteg, höra om uthutningen av hjälp och vänlighet. Jag kan bara föreställa mig. Det måste få dig att känna dig hoppfull, även mitt i ett sådant mörker. Det gör det, Anna. Det påminner mig om att även i våra svåraste stunder har vi förmågan att övervinna. Det är ett vackert sätt att se på det. Deras berättelser är en kraftfull påminnelse om den mänskliga andens motståndskraft. Exakt det. Jag är tacksam över att ha fått chansen att bevittna deras styrka och beslutsamhet. Liksom jag, John. Att höra om deras resa måste ha varit otroligt effektfullt.
Jag beundrar din medkänsla för att du vill stödja dem. Tack Anna. Det är det minsta jag kan göra. Om något så har deras berättelser inspirerat mig att bli en bättre, mer empatisk person. Det är underbart, John. Jag tvivlar inte på att din närvaro och ditt stöd har gjort en meningsfull skillnad i deras liv. Jag hoppas verkligen det. Dessa individer har gått igenom så mycket, men deras motståndskraft är verkligen imponerande. Det är en kraftfull påminnelse om att även i våra mörkaste stunder har vi förmågan att läka och växa oss starkare. Absolut. Deras berättelser kommer att stanna hos mig och jag hoppas att de kan inspirera andra också. Lektion 4. Klyftan mellan vetenskap och läskunnighet. Hej Anna, jag har funderat mycket på förhållandet mellan vetenskap, teknik och humaniora på sistone. Åh, verkligen. Vad har du funderat på om den där korsningen? Det verkar som att det ofta finns den här klyftan mellan litterära och vetenskapliga teknologiska områden. Vissa människor inom humaniora verkar ignorera eller avfärda vikten av vetenskap och teknik. Det är en intressant observation. Varför tror du att klyftan finns? Jag tror att det har att göra med de olika tankesätten och förhållningssätten mellan de två världarna. Den vetenskapliga metoden handlar om empiri och mätbara resultat, medan humaniora är mer inriktade på tolkning och subjektiva upplevelser. Jag förstår vad du menar. Betoningen av objektivitet och kvantifierbara fakta inom vetenskapen kan kännas i strid med litteraturens och konstens mer kvalitativa karaktär. Exakt, men jag tror att det är ett misstag. Vetenskap och teknik är för viktiga för att ignoreras eller marginaliseras. De formar vår värld på djupa sätt. Jag håller med. Vetenskap och teknik har en så stor inverkan på vårt dagliga liv, vår kultur och vår förståelse av universum. Vi har inte råd att säga upp dem. Absolut. Framsteg inom områden som medicin, förnybar energi och kommunikation har förändrat den mänskliga civilisationen. De förtjänar en plats vid bordet vid sidan av den litterära konsten. Bra poäng. Och omvänt erbjuder humaniora viktiga insikter som kan informera och berika våra vetenskapliga strävanden. Det finns så mycket att vinna på korspollinering. Definitivt. Litteratur, filosofi och konst ger oss en djupare förståelse för människans tillstånd. Det sammanhanget är ovärderligt för att vägleda tillämpningen av vetenskap och teknik. Kunde inte ha sagt det bättre själv. De två världarna utesluter inte varandra. De bör komplettera, informera och berika varandra. Jag håller med helhjärtat. Vi måste bryta ner de konstgjorda barriärerna mellan dem och främja mer samarbete och tvärvetenskapligt tänkande. Absolut. Att integrera vetenskapliga, tekniska och humanistiska perspektiv är avgörande för att ta itu med de komplexa utmaningar som världen står inför idag. Bra sagt, Anna. Det är dags att vi börjar överbrygga den klyftan och erkänna det enorma värde som både vetenskap och humaniora tillför. Kunde inte hålla med mer, John. Det här är ett viktigt samtal vi måste ha. Att föra samman dessa områden är avgörande för framsteg och innovation. Överens om. Låt oss fortsätta att utforska hur vi kan främja denna integration och uppskattning för hela bredden av mänsklig kunskap och kreativitet. Lektion 5.
En mystisk röst. God morgon, Anna. Jag ville dela med mig av något konstigt som hände mig igår. Åh, verkligen. Vad var det? Jag är helt i öronen. Nåväl, jag gick genom parken och ett ögonblick tyckte jag mig höra en annan röst bara kort. En annan röst. Det är konstigt. Vad menar du exakt? Kände du igen det? Nej, det är grejen. Det var bara några ord, men jag kunde inte riktigt förstå vem det var eller var det kom ifrån. Vad märkligt. Har du någon aning om vad rösten kan ha sagt? Eller andra detaljer du kan komma ihåg? Låt mig tänka. Jag tror att orden var något i stil med vi måste agera snabbt eller tiden rinner ut. Oj, det är ganska illavarslande. Har du några teorier om vad det kan ha handlat om? Jag är ärligt talat inte säker. Allt hände så snabbt jag försöker fortfarande få ihop det i tankarna. Det måste ha varit oroande. Såg du någon annan runt omkring som kan ha varit källan till rösten? Nej, det är det konstiga. Parken var ganska tom och jag såg ingen annan i närheten. Hur bisarrt. Tror du att det kunde ha varit din fantasi som spelade det ett spratt? Jag tänkte på det men orden verkade så tydliga och avsiktliga. Jag kan inte släppa känslan av att det fanns mer i det. Väldigt spännande. Jag är nyfiken på om du kommer att avslöja några fler detaljer om denna mystiska röst. Jag också. Jag kan inte låta bli att undra om det var någon slags varning eller meddelande som jag var menad att höra. Det är ett intressant perspektiv. Kanske var det ett tecken på att man borde vara mer observant på sin omgivning. Ja, kanske. Eller så var det bara en märklig slump. Hur som helst, det har gjort mig förbryllad. Tja, håll mig uppdaterad om du råkar höra den rösten igen eller upptäcka fler ledtrådar. Detta har väckt min nyfikenhet. Kommer att göra det, Anna. Jag kommer definitivt att vara mer uppmärksam nästa gång jag är i parken. Vem vet vilka andra mysterier som kan uppstå? Absolut. Mystiska händelser som denna skapar alltid så spännande berättelser. Jag ser fram emot att höra mer, John. Jag också. Detta har verkligen lagt till lite intriger till min dagliga rutin. Jag ska se till att hålla dig uppdaterad. Lektion 6. Samla frimärken överraskningar. Hej Anna, jag hörde att du håller på med frimärkssamlande. Det låter fantastiskt. Varför? Ja, det är jag. Det har varit en riktigt fascinerande ny hobby för mig. Har du någon erfarenhet av frimärkssamling? Inte riktigt, men det har alltid fascinerat mig. Vad fick dig att intresserad av det från första början? Tja, jag har alltid varit lite av en historiefantast. Och jag tycker att frimärksdesigner kan erbjuda ett så unikt fönster till olika kulturer och tidsperioder. Aha, jag förstår. Så det är som ett sätt att utforska världen genom dessa små konstverk och historia. Exakt. Och jakten på sällsynta och unika frimärken kan vara ganska spännande. Planerar du att gå på några frimärksutställningar eller mässor? Frimärksutställningar, det hade jag inte ens tänkt på.
Är de en stor del av frimärkssamlargemenskapen? Absolut. De är ett bra sätt att få kontakt med andra samlare, upptäcka nya förvärv och lära dig mer om hobbyn. Det är riktigt coolt. Jag kan föreställa mig att det måste vara en ganska nischad, men hängiven gemenskap. Det är det verkligen. Frimärkssamlare tenderar att vara otroligt passionerade och kunniga. Utställningarna är som ett frimärksälskares paradis. Jag kan bara föreställa mig alla dessa små konstverk och små bitar av historia på ett och samma ställe. Låter fascinerande. Det är det verkligen. Du borde följa med mig till nästa. Jag slår vad om att du skulle fastna när du ser det hela personligen. Du vet, det är ingen dålig idé. Det kan vara ett roligt, nytt äventyr att utforska. Dessutom skulle jag få spendera mer tid med dig. Åh, det är så sött. Jag skulle älska att du skulle vara med mig. Vi kan dyka in i frimärkssamlandets värld tillsammans. Det är en dejt då. Jag är spännande att se vad den här hobbyn har i beredskap och lära mig mer om dess rika historia. Underbar. Jag vet bara att du kommer att älska det. Frimärkssamlande är ett så oväntat givande tidsfördriv. Jag ser fram emot det. Vem vet, jag kanske till och med hittar en ny passion i processen. Det är andan. Det här ska bli så roligt. Jag kan inte vänta med att dela min kärlek till frimärken med dig. Jag är sugen på att se allt genom dina ögon. Det här kommer att bli ett fantastiskt nytt äventyr för oss. Absolut. Jag har en känsla av att detta är början på en vacker frimärkssamlande resa. Jag är redo att dyka in, Anna. Led vägen till frimärkssamlande upplysning. Lektion 7. The Haunted Ghost Town. Hej Anna, jag har läst om denna riktigt fascinerande spökstad som brukade existera i väster. Har du någonsin hört talas om Bodie, Kalifornien? Kropp. Nej, det kan jag inte säga att jag har. Vad är historien bakom denna spökstad? Det var en blomstrande guldgruvstad i slutet av 1800-talet, men den övergavs så småningom och lämnades att förfalla. Övergiven. Det är spännande. Vad ledde till att staden blev helt öde? Tydligen trodde lokalbefolkningen att området var hemsökt och undvek det som pesten. De trodde att det var en onde förbannad plats. Åh, läskigt. Så stadsborna gick bara upp och gick för att de var rädda för spöken och förbannelser. Exakt. Historien säger att indianerna i regionen vägrade att gå nära Bodie och trodde att den var bebodd av mörka andar. Vad fascinerande. Jag kan bara föreställa mig de vidskepelser och spökhistorier som måste ha cirkulerat om denna plats. Ja, det sägs att folk slutade besöka Bodie på 1860-talet för att de var förrädda för ondskan som lurade där. Wow, det är engagemang för en spökhistoria. Jag kan inte ens fatta att en hel stad överges på grund av övernaturliga övertygelser. Rätt. Det är verkligen ganska anmärkningsvärt. Staden återupptäcktes så småningom i början av 1900-talet helt frusen i tiden. Det måste ha varit en kuslig syn, bara en öde, förfallen stad som lämnats åt elementen.
Inte konstigt att det anses vara en klassisk spökstad. Definitivt. Bodø är nu en statlig historisk park och de har bevarat den i sitt ursprungliga skick till denna dag. Det är otroligt. Jag kan bara föreställa mig hur oroande det måste kännas att gå genom de övergivna gatorna. Absolut. Tanken på att en hel stad bara blir kvar på grund av vidskepelse och rädsla är så fängslande. Jag håller med, det är ett riktigt fascinerande stycke historia. Spökstadsstämningen måste göra den till en populär turistattraktion. Åha, det är det definitivt. Människor strömmar dit för att själva uppleva den kusliga utomjordiska atmosfären. Jag kan se överklagandet. Det är något spännande med att fördjupa sig i en plats med ett så hemsökt förflutet. Definitivt. Bodø verkar vara den typ av plats som skulle väcka all slags fantasi och föra undan. Jag är nyfiken. Detta har definitivt väckt mitt intresse. Jag kanske bara måste lägga till ett besök på Bodø till min bucket list. Jag tycker att det är en bra idé. Det är den typen av ställe som verkligen stannar med dig även långt efter att du lämnat det. Jag kan tänka mig. Lockelsen av en autentisk spökstad måste vara svår att motstå. Tack för att du berättade allt om det, John. När som helst, Anna. Jag tycker alltid om att dela fascinerande bitar av historia och legender. Bodø är verkligen en i sitt slag. Lektion 8, Mall Exploration. God morgon, Anna. Jag har en idé till ett äventyr som jag tror att du kan uppskatta. Åh. Vad hade du för äventyr i tankarna, John? Vad sägs om att spendera dagen med att utforska den lokala köpcentret? Det är bara något med att gå vilse i alla de där butikerna som jag tycker är riktigt fängslande. Gallerian. Jag måste erkänna att det vanligtvis inte är mitt första val för ett äventyr, men du har väckt min nyfikenhet. Tro mig, det handlar om mer än bara shopping. Arkitekturen, mångfalden av människor, den stora omfattningen av det hela, det är som sin egen lilla värld. Jag antar att jag kan se tilltalandet av det. Jag älskar människor som tittar på och upptäcker gömda pärlor. Exakt. Och du vet aldrig vilken typ av unika butiker eller knäppa fynd du kan snubbla på. Jag skulle kunna spendera timmar där inne. Timmar, va? Nu säljer du mig verkligen på den här idén. Vad är det med köpcentret som du tycker är så fascinerande? Charmen, det stora utbudet av varuhus och specialbutiker är oändligt spännande. Var och en har sin egen distinkta personlighet. Det är sant. Gallerior tenderar att ha en så mångsidig samling av detaljhandelsupplevelser på ett och samma ställe. Absolut. Och så har du maträtterna, underhållningsalternativen, till och med de små popuccioscerna. Det är som sitt eget miniatyrkosystem. Wow, du får det verkligen att låta som ett äventyr som väntar på att hända. Jag måste erkänna att mitt perspektiv på gallerior börjar förändras. Det är det jag älskar med det. Det finns alltid något nytt att upptäcka, även på en bekant plats. Det är som att dra tillbaka lagren. Jag är nyfiken. Kanske är en dag av utforskning av köpcentret precis vad jag behöver för att blanda ihop min vanliga rutin. Det är andan,
Jag garanterar att du kommer att hitta något att väcka ditt intresse oavsett om det är knäppa hemvaror eller en indie-bokhandel. Okej, du har övertygat mig. När ger vi oss ut på ditt köpcentrum-äventyr, John? Vad sägs om denna helg? Jag är redo att vara din guide genom köpcentrets underverk när du är när. Låter perfekt. Jag ser fram emot att se köpcentret genom dina ögon och upptäcka dess gömda pärlor. Excellent. Det här kommer att bli en upplevelse du sent kommer att glömma. Gör dig redo för en dag av ren galleri-magi, Anna. Jag kan knappt vänta. Lev vägen, John. Jag är redo att dyka in i köpcentrets oändliga möjligheter. Underbara. Det här är början på ett stort äventyr. Förbered dig på att bli förvånad, min vän. Lektion 9. Inspirerande ord. Hej Anna, kan jag dela med mig av något som jag har tänkt på den senaste tiden? Naturligtvis, John. Jag är helt i öronen. Vad har tyngt dig? Jo, jag har funderat mycket på vikten av självförtroende och att vara positiv även inför utmaningar. Det är ett så viktigt ämne. Varför har du tänkt på det på sistone? Jag har märkt att ibland människor, inklusive jag själv, kan fastna i tvivel på sig själv eller rädsla för att misslyckas. Men jag tror att det är nyckeln att vara självsäker och tro på sig själv. Jag håller helt med. Att ha den inre styrkan och motståndskraften är så avgörande, speciellt när det blir tufft. Exakt det. Oavsett vilka hinder som kommer din väg kan du inte låta dem bryta din själ eller skaka din tro på dig själv. Definitivt. Det är lätt att bli avskräckt, men att behålla den självsäkerheten kan göra stor skillnad. Absolut. Jag tror att en av de viktigaste sakerna är att komma ihåg att misslyckande inte är världens undergång. Det är en möjlighet att lära sig och växa. Det är ett riktigt klokt perspektiv. Att omformulera bakslag som chanser till förbättring är så viktigt. Säkert det. Och du vet, jag tror att en annan nyckel är att omge dig med människor som lyfter och uppmuntrar dig. Ja, det stödsystemet kan göra stor skillnad. Att ha människor i ditt hörn som tror på dig är ovärderligt. Exakt. Att ha det nätverket av positiva influenser att luta sig mot när tiderna blir tuffa är så viktigt. Jag kunde inte hålla med mer. Självförtroende är ett så kraftfullt verktyg, men det blir ännu starkare när du har en gemenskap bakom dig. Definitivt. Och du vet, jag tror att de mest inspirerande människorna är de som vägrar att definieras av sina misslyckanden eller utmaningar. Absolut. De som förblir motståndskraftiga och fortsätter att driva framåt, oavsett vad livet kastar sig. Exakt. Det är människorna som i slutändan uppnår fantastiska saker eftersom de aldrig förlorar sin självförtroende ur sikte. Bra sagt, John. Det är den sortens ord och den typen av tänkesätt som jag tror verkligen kan resonera med och inspirera andra. Jag är så glad att du känner så, Anna. Att sprida ett budskap om förtroende och uthållighet är något jag verkligen brinner för. Jag kan säga, och jag tycker att det är en underbar sak att brinna för. Världen behöver fler människor som delar den typen av upplyftande perspektiv. Jag håller med helhjärtat.
Om vi alla kan lära oss att förbli självsäkra och tro på oss själva, föreställ dig bara vilka otroliga saker vi skulle kunna åstadkomma. Absolut. Det är ord att leva efter, John. Jag är tacksam över att ha dig som vän som kan dela med mig av den typen av visdom och inspiration. Och jag är tacksam för att ha dig, Anna. Din positivitet och öppenhet för den här typen av samtal betyder världen för mig. Lektion 10. Arvet efter Harriet Tubman. God morgon, Anna. Har du hört talas om den otroliga historien om Harriet Tubman? Harriet Tubman? Nej, jag tror inte att jag är bekant med hennes historia. Berätta mer. Harriet Tubman var en afroamerikansk kvinna som flydde slaveri och sedan riskerade sitt liv för att leda hundratals andra slavar till frihet genom den underjordiska järnvägen. Wow, det är en otroligt modig och osjälvisk sak att göra. Jag kan inte ens föreställa mig vilket mod det måste ha krävt. Absolut. Tubman var känd som Moses för det förslavade svarta samhället eftersom hon vägledde dem till säkerhet och befrielse. Moses, va? Det är ett kraftfullt smeknamn som verkligen fångar betydelsen av hennes handlingar. Vad vet vi mer om hennes liv? 1869 skrevs en bok om Tubmans otroliga bedrifter som kastade ljus över slaveriets fasor och hennes heroiska ansträngningar att bekämpa det. En bok som berättar om hennes historia, det är fascinerande. Det måste ha varit ett banbrytande arbete på den tiden, med tanke på slaveriets orättvisor. Absolut. Tubmans berättelse har blivit en ikonisk del av afroamerikansk historia och abolitioniströrelsen. Jag kan tänka mig. Att riskera allt för att hjälpa andra att undkomma slaveriets grymhet, det är kännetecknet för en sann hjälte. Exakt. Tubman är vördad för hennes tapperhet, beslutsamhet och orubbliga engagemang för att befria sitt folk från trälldom. Det är otroligt hur en person kan ha en sådan otrolig inverkan. Tubmans arv måste fortsätta att inspirera människor till denna dag. Utan tvekan, hon ses som en symbol för hopp, motståndskraft och den mänskliga andens kraft att övervinna även de mest skrämmande hinder. Det är så beundransvärt. Jag är angelägen om att lära mig mer om Harriet Tubmans enastående liv och de otroliga bidrag hon gjort. Jag är glad att jag kunde väcka ditt intresse, Anna. Tubmans historia är en som alla borde känna till eftersom den kastar ljus över en avgörande del av vår historia. Absolut. Hennes mod och engagemang för att kämpa för frihet och jämlikhet är verkligen imponerande. Jag uppskattar att du delar detta med mig. Naturligtvis. Att dela berättelsen om pionjärer som Harriet Tubman är så viktigt eftersom de påminner oss om kraften i den mänskliga anden och den skillnad en person kan göra. Bra sagt, John. Jag har en känsla av att Tubmans arv kommer att fortsätta att fängsla och inspirera människor i generationer framöver. Jag kunde inte hålla mig mer. Hennes namn och hennes gärningar kommer för alltid att etsas in i historiens annaler som ett bevis på den orubbliga övertygelsens förvandlande kraft. Vackert uttryckt. Harriet Tubmans berättelse är verkligen en för åldrarna, och jag är tacksam över att ha lärt mig mer om denna märkliga kvinna. Liksom jag, Anna. Att diskutera Tubmans arv har varit ett verkligt privilegium och jag är glad att vi kunde ta del av uppskattningen av hennes otroliga liv.